Jag tycker väldigt synd om Tokyo. Jag förstår inte varför Godzilla är så jävla arg för hela tiden. Ska inte den bara ligga på en sten och chilla under solen typ? Godzilla har verkligen väldigt kort stubin. Godzilla Minus One är regisserad av Takashi Yamazaki. Japan ligger i spillror efter andra världskriget och ur spillrorna reser sig ett nytt hot, nämligen motherfucking Godzilla Minus One. När jag tänker på Godzilla så tänker jag på att det är en väldigt originell japansk idé. Men tydligen så är det inte så. Det kom en film 1953 som hette någonting, men där fanns det en skräcködla som heter Ridosaurus och den gjordes i USA och den är inspirerad av King Kong som kom 33. Så utan King Kong så hade Godzilla aldrig funnits. Och Godzilla föddes ju egentligen ur skräcken efter andra världskriget och som händer eller kan hända efter kärnvapenattacker. Och den här filmen utspelar sig under andra världskriget. Så det är liksom på något sätt en origin story nästan, om man säger så när det gäller Godzilla. Men det jag funderade på var varför den kallas för Godzilla Minus One. Jag trodde det hade någonting att göra med att för förra hette Godzilla X Kong. Så det var gånger Kong. Nu är det Minus One. Ja, en nybörjare på bio kanske resonerar att de här på något sätt är uppföljare eller prequels till varandra, men självklart så vet vi att det inte är så. Minus one i det här fallet betyder att när Tokyo liksom efter kriget, Tokyo var nere på 0 och sen kommer Godzilla och sätter Tokyo på minus one och det är därför den heter så. De senaste åren har både USA och Japan släppt Godzilla-filmer helt fristående från varandra. 2016 tror jag det var så kom det en film i Japan som heter Shin Godzilla som väldigt många tyckte om. Men USA har släppt några filmer också i sitt Monster Universe. Och den senaste kom ju, var det i år? Det kanske. Ja. Ingen minns. Nu är den glömd. Ja, exakt. Hur många Godzilla-filmer har du sett? Nej, inte många kan jag erkänna. Nej. Jag har inte sett någon av de gamla japanska filmerna. Jag har sett den från typ 98 eller vad det är för någonting. Och första gången jag såg den, det var första gången jag träffade på Godzilla. Och för mig var det rätt ballt tyckte jag, för att jag gillar dinosaurier. Och Godzilla såg ut som en dinosaurie och den var jävligt stor. Så var det så här, det här är rätt coolt. Sen har jag förstått att folk hatar den filmen i efterhand. Och sen i den här YouTube-kanalen så har vi ju sett Godzilla X Kong och Godzilla vs Kong. Så att, ja. Jag har ju sett de nya Godzilla-filmerna också. De är ju helt okej. Alltså, jag är inte den typen av person som riktigt förstår varför monsterfilmerna är så populära. Det är ballt när de slår sönder saker. Absolut, men det är inte riktigt helt min grej. Ibland kan det vara svårt att greppa vad Godzilla egentligen är. Även för japanerna. De har ju släppt typ, jag vet inte, 35 filmer eller någonting. Det är ju liksom mycket för barn mellan varven, men första filmen då är Godzilla ett hot. En katastrof som attackerar Tokyo. Som en naturkraft. Ja, och senare filmerna som följde sen i Japan, det blev ju väldigt mycket människor som slåss i big suits och det blir fånigt och tramsigt mellan varven. Och Godzilla en hjälte. Och Godzilla en hjälte ibland och ibland inte. Det är inte Godzilla 1 till 35. Utan det är liksom, du kan se vilken som helst, när som helst. Men de senaste filmerna därifrån, Shin Godzilla och Godzilla Minus One, här är han ett hot igen. Han är ett hot? Jag har en fråga, du som har sett en del sådana här filmer. Godzilla, är det en han eller en hon? En han skulle jag säga. Eller kanske en den. Han är ju ett monster. Eller den är ett monster. Den lägger ägg i amerikanska 98-versionen. Innan vi satte igång det här så nämnde du för mig att Godzilla har en son. Ja, precis. Men jag tror inte, jag kommer inte ihåg om det förklaras i filmen. Men jag minns att han har det i tecknade serien som också släpptes. Jag tror han hette Godzuki. Det finns ingen partner till Godzilla. Nej, inte vad jag kommer ihåg. Vem ska Godzilla ha sex med? Alltså det finns ju vissa djur som är tvåkönade eller de byter kön om de behövs. Och så Godzilla kanske liksom bara, kanske är en hen. Ja, någonstans i låren så har han nog varit det. Men här är han nog bara en katastrof. Ja. Ett monster, egentligen könlös. För det finns ju bara en. Ja. Så det spelar ingen roll. Nej. Tills han bajsar ut en unge. Ja. För det är väl så det funkar. Ja. Den här filmen blev jättepraisad. Ja. Folk bara så här, wow, det är den bästa filmen som någonsin gjorts, typ. Och vi hörde det medan vi typ kollade på Godzilla X Kong. Ja. Och bara hörde så här, shit, det här är den bästa Godzilla-filmen någonsin. Så det är klart, förväntningarna var höga. Och den vann en Oscar för bästa specialeffekter. Och den här var skitbillig att göra. Ja. Otroligt billig att göra. Så att den får pris för det är
superimponerande. Men jag har en liten teori om det. Med tanke på vad japanerna och amerikanerna gjorde mot varandra på den tiden. Den här filmen utspelar sig. Att det här är någon slags typ av, nu vi polers igen va? Vilka? Japanerna och amerikanerna. För jag var inte speciellt övertygad av specialeffekterna. Inte Oscar-worthy. För budgeten, ja. Räknas det in i villkoren? Jag har ingen aning. Nej, men jag vet inte, det känns lite så. Och att det var så här, den här filmen handlar om någonting som vi gjorde mot japanerna. Kom igen, nu bjuder vi in dem och ger dem en Oscar. Kanske. Oscarsgalan är ju så att det är liksom en jury som sitter och kollar på de här filmerna. Och juryn är ändå människor som ska avgöra någonting. Och om de människorna har haft det här med budget i bakhuvudet så kan det spela roll. Ja, för att den ser ändå inte totalt katastrofal. Nej, absolut inte. Men när jag hör Oscar-vinnare, jag såg ändå att det var brister. Absolut. Precis. Och anledningen till att jag tror att det här var ett sätt för Oscarsgalan att liksom göra dem till vänner igen var lite för att samma år så vann ju Oppenheimer en massa priser. Orsaken egentligen till Godzilla. Det är Oppenheimers fel att Tokyo blev förstört av en stor jävla ödla. Förstå mig rätt. Får Oppenheimer en massa Oscar, då ska ändå Godzilla, som har varit en extremt stor del av japansk kultur, också få lite beröm. Jag tror att det finns dels en sån vinkling i den vinsten också. Men jag försökte googla det här, se om jag var ensam på jorden med att tycka så här, att det inte var topp med specialeffekterna. Och jag verkar vara ensam. Inte längre. Nej. Nu är vi två. Vad tycker ni? Men nu ska vi prata lite grann om vad filmen handlar om. Filmen är väldigt människocentrerad. Ja. Det handlar om en kamikazepilot under andra världskriget som heter Koichi. Koichi är inte en sån här kamikazepilot som gör sitt jobb väldigt väl. Nej. Utan han drar från sin uppgift, om man säger så. Kriget var ändå på väg att förloras. Snubben landar på en ö. Folk ser ju inte på det med blida ögon. Nej. Det är inte bra att du har hoppat av ditt uppdrag. Någonting annat dyker upp på den här ön och det är ju Godzilla. Jag tyckte det var väldigt intressant hur människorna reagerade på Godzilla. För Koichi blev ju så här, what the fuck är det som pågår? Och de andra bara, men det där är Godzilla. Ja, precis. Jag har hört om honom. Exakt. Där är han. Byborna har pratat om det här, så nu när han dyker upp så blir inte jag speciellt överraskad. What the fuck? Koichi kommer hem till slut till Tokyo, eller vad som finns kvar av Tokyo, alltid demolerat. Han träffar en kvinna som har tagit hand om en liten flicka och tillsammans bildar de en liten familj och försöker överleva. Han får jobb med att spränga minor. Bra betalt. Han måste ta hand om sin nya familj. Ja, och vem är det som dyker upp igen? Det är Godis. Ja, tillbaka igen. Och siktet inställt på Tokyo. Med de förväntningarna jag hade, och säkert du hade också. Jag menar, vad tyckte du till slut? Det är inte bra att gå in och se en film med alldeles för höga förväntningar. Nej. Så att sluta upp med att ge oss för höga förväntningar. Du. Fy. Jag tyckte fortfarande det här var väldigt bra. Men jag hade förväntat mig mycket mer. Men jag kan säga så här. För mig är det absolut den bästa Godzilla-filmen som gjorts. Men jag har inte så mycket att jämföra med. För mig är fortfarande 98-versionen bäst. Okej. Nej, jag skojar. Jag tänkte gå här. Nej, men jag tyckte filmen var väldigt bra på så sätt att människornas historia var intressant. Ja. Vi har ju suttit med 2 stycken så här Godzilla Kong-filmer och bara klagat på människokaraktärerna och hur jävla ointressant det är. Vi vill se stora monster slåss. I det här fallet så är de inte helt ointressanta, utan det är faktiskt någonting som berör. Sen är det ju så att japaners sätt att vara på och spela film på är lite annorlunda västerländskt sätt, så att man måste ju liksom ta deras reaktioner och uttryck och sånt med en nypa salt, för det är inte som vi gör i våra filmer. Men det kan överspelas en hel del. Ja, exakt. Vet man med sig det, att det ser ut så i många japanska filmer, då går det att köpa på ett annat sätt. Men är man inte beredd på det, då kan det skära sig. Ja, verkligen. Och på tal om specialeffekter så var det ju en grej med Godzilla som jag ändå reagerade på. Godzilla kändes väldigt stel när hen gick då. Det var liksom så här, det är bara benen som rör sig och har väldigt rak i ryggen. Liksom det är knappt något så här kräldjursliknande kvar. För mig så såg inte det jättebra ut. Det är väl en hommage, eller vad man ska säga, till de klassiska filmerna när det var män i kostym som gick omkring. Alltså homagen är visst i all ära, men jag menar, fan, om du har specialeffekter och du är bra på det, liksom, gör det lite mer naturligt, tycker jag personligen. För mig är Godzilla så, han är den stela mannen i kostym, ja. Med pinne i röven. Ja. Med Godzilla, att de hade med teamet här i olika versioner, tyckte jag var riktigt coolt. Det triggar någonting.
En sak jag gillade också med filmen var att Godzilla var väldigt mycket som typ Hajen var i de gamla Hajen-filmerna. Godzilla var ju bara ett hot. Ja, precis. Det är ingen hjälte eller någonting. Det är naturkraft som liksom, du står i vägen, dör liksom. Och på tal om det, Spielberg som har gjort Hajen-filmen, han älskade den här filmen. Han såg den 3 gånger på bio. Och det är rätt fett att få höra det som regissör, att Spielberg gillar din film. Och när det kommer till positiva saker när det gäller specialeffekterna. Jag tyckte att Godzillas munlaser, det är väl så det heter, va? Super. Den var asball. Ja. Vad heter den då? Jag vet inte. De kallar det för eld här. Men den är väl så... i översättningen. Nuke breath, eller vad? Ja, det är någon... Nu kommer någon rätta oss i kommentarsfältet. Bra att du skrev det. Du har ju redan sagt det nu egentligen. Du har sagt att det här är den bästa Godzilla-filmen som skapats. Och för mig som inte är ett superstort fan av Godzilla-filmerna, så kan jag ändå säga att trots att filmen hade någon form av B-rullekänsla över sig, som antagligen är en hommage till de gamla filmerna, så kan jag absolut rekommendera den här filmen. Den är rätt ball att kolla på, och om du inte tänker på japanska skådespelarna så överdrivet mycket utan ser det som en annan kultur, så är det absolut en rekommendation. Och vi har ju nämnt det i den här recensionen att vi har recenserat Godzilla vs. Kong och Godzilla X Kong tidigare. Så om ni är nyfikna på de recensionerna så kan ni kolla på dem. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.